Den är med under, den har skräck. Det dammon på vägen är allt som är kvar. Ja, det var något, men nu är det väck. I fjärran är buller han hör. Är det tävling idag som de kör? Ja, här går det undan i svängarna. Det går undan i flygande fläng. Över stockar och stenar på hojen. Thank you.
Det blir skillnad på mot. Nu är man lite. Nu kommer vi igång.